Förlust senast mot Björklöven. Vad säger du om den matchen? Vad som var bra och vad som var mindre bra? Jag tycker vi kommer ut helt okej, tycker jag, i första perioden utan att få utdelning. Och sen tycker jag att vi sänker vår tempo i spelet och vi blir lite... Ja, lite långsamma i vårt spel. Vi vill spela mycket, mycket högre fart än vad vi gör i de två sista perioderna. Och så det är klart att det är en grej som vi vill ta med oss nu till den här matchen och göra bättre. Vad tror du att det kommer att krävas för att ni ska slå Björklöven nu på sådana? Ja, jag tycker att det handlar mycket om fart och rakheten i spelet och ta pucken in mot mål och få kamperna framför mål och vara inne. Vi fick in puckarna, men vi var inte där och högg på returer och skymde och styrde. Och så. Vi måste skita ner oss mer framför runt kassarna helt enkelt. Det är mycket det. Ett rakare spel och ta kamperna där inne. Ni ändrade lite på kedjorna inför matchen senast. Kommer ni att köra med samma? Ja, vi får ju se det. Vi håller på lite grann och vi har några stycken som är lite en frågetecken och sådär. Så det beror lite grann på hur det ser ut på matchdag här. Hur vi komponerar ihop det. Men i stora hela så kommer det se ut ungefär på samma sätt. Är det några som du vet redan idag inte kommer att spela? Ja, som det ser ut så Thomas Stenqvist spelar ju inte, det vet vi ju. Sen i övrigt så hoppas jag att resten kommer till spel då. Vem ställer ni längst bak? Norge kommer att stå nu på söndag.